kortfattat, jag tror jag knappast går att beskriva vad den handlar om. Jag vet, det stod i gamla programtidningen, så gjorde de ett försök. Så, ja, det är en tomte som pratar med en som är blind, och så kommer det tre från en elfirma. Och sen så är det en skådespelargrupp som ska göra ett julspel. Och det är väl så långt man kan skriva och säga om den yttre handlingen. Sen är det är ju Kents texter. Det är det som handlar om, om oss människor och våra drömmar, våra tillkortakommanden, vår brist eller den solidaritet vi har eller inte har. Ingen människa är en ö, hel och fullständig i sig. Varje människa är ett stycke av fastlandet, en del i det hela. Varje människas död förminskar mig, för jag är innesluten i mänskligheten. Och sen för den skull aldrig bud och fråga för vem klockan klämtar. Klockan klämtar för dig. Av en slump så läste jag den och så tänkte jag, den här är jättegammal. Den var inte så gammal. Det som står idag, den orden gäller nästan mer idag än då. Det var som nu, strax före jul, på Svenska Sjömanskyrkan i Antwerpen. Fattade kaffe och pepparkakor och bered en väg för Herren. Då gick vi där, i snögropen på väg ner till båten, och då sa han det. Vänta, grabben. Jävlar, det kom det här för dig. Du, tänk på sjukpensionen du. Kan du försörja dig på den? Okej, jag håller jobbet, men reta inte mig. Så den är ju inte dagspolitisk, utan den är mänskligt evigt på ett sätt, så att den tidens tand tär inte på den texten. Så ni har inte smygfräschat upp den på något sätt? Nej, ingenting. Utan vi kallar den också 79 för att markera att detta skrevs alltså för så länge sedan. Så att det här är som att se nutiden i backspegeln. Vad gör Unga Folkteatern i den här pjäsen? Ja, vi medverkar med skådespelare, regiassistent och körrepetitör. Hur har det varit att jobba med den här pjäsen? Det har varit fantastiskt. Det har varit väldigt många olika erfarenheter som vi har fått ta del av. Många olika möten. Vi har både lärt oss om teater men också om livet. Se människan! Så det i Bibeln. Ecce homo. Som det heter på latin. Men vi säger ecce solanum. Se potatisen, den är la fin. En äkta hissingspotatis. 1979, det är väl som yngre stenåldern för er? Ja, det kan tänkas att det är så. Men det har också varit väldigt spännande. Och många saker vi har lärt oss. Till exempel? Ja, vi har lärt oss mer om Kent Andersson. Vi har ju fått läsa alla hans verk och verkligen höra oss för vem Kent var. Så stenåldern kan vara lite intressant då? Mycket intressant och faktiskt väldigt lik vår tid. Vi är ändå människor fortfarande. Det måste väl vara fel plats också. Jag spelar Sussi, som spelar Sussi Maria. Jesus moder. Okej, vad har du spelat tidigare? För 25 år så spelade jag faktiskt Sandlådan av Kent Andersson på Katrinebergs folkhögskola. Ja, så det är lite kontinuitet. 25 år sedan. Ja, det är länge sedan. Ja. Hur kom du med i den här pjäsen? Jag blev tillfrågad av Kim om jag ville vara med. Och jag tackar ja. Hur känns det att ta upp en pjäs som ändå kan upplevas åtminstone på pappret lite dammig? Ja, men det är där den inte är. Den är högst aktuell idag. Väldigt aktuell skulle jag vilja säga. Med alla utanförskap och segregationen och satsa på dig själv. Och han var förutseende. Han visste vad det skulle bära här någonstans. Och vi har resultatet idag, och den politiken. Hur har det varit så här att jobba fram? Föreställningen är ju ändå till stor del en samling amatörer. Ja, men det var det som har varit så roligt. Har det varit. Vi går in med det här, eller jag går in med det här. Först och främst för att det
att kunna göra det här gemensamt. Ja, om ni håller er där så håller vi oss här. Anden här, handen där och inga motsättningar däremellan. Vad kostar det? Det kostar 5 kronor. Ska du också uppträda? Ja, jag ska också uppträda. Ta en du, vi kanske kan ge er ett tips. Du får nog inget att bidra med idag. Så vad vet du om det? Ja, du vet man vad ni håller på med. Det var inte ja, sådana vad grejer. Håller ni på med då? Ja, det är det man säger. Det är inte alls säkert. Vad är det som är säkert då? Ja, men det är vi inte säkra på än. Är det det de har betalt? Tredje gången gilt med statsmissionen. Ja, det här är tredje gången gilt. Jätteroligt, verkligen. Hur kommer det sig att det blir en fortsättning hela tiden? Det är någonting som gör att våra verksamheter passar ihop, tror jag. Det är Folkteatern och Stadsmissionens verksamheter i Johanneskyrkan har. Det är någonting som gör som känns att det känns väldigt rätt och väldigt enkelt att samarbeta. Det är mer Stadsmissionen nu som är producent kan man säga. Sen så är ju vi fortfarande gör i samarbete och vi går in med resurser och har ett utbyte. Men nu är det faktiskt Stadsmissionen som håller i det hela på ett större sätt än vi gjorde Breaking. Och det är ju jätteroligt att det utvecklas så att de också kände sig redo och villiga göra det på det viset. Ni har fortfarande samma generösa inställning att de får intäkterna, eller? Ja, så ser det ut faktiskt. Det gör det. Vi sköter biljetthanteringen och därför så har vi inga fribiljetter överhuvudtaget, utan alla som kommer hit ska betala sina biljetter. Vad beror detta på? Är det för att vi närmar oss jul, eller? Ja, just det, en julklapp. Nej, men det känns bra när vi är här och med den verksamhet som Stadsmissionen har så känns det ganska naturligt att vi gör på det viset, att det går tillbaka till verksamheten här. Vi stack förbi Azorerna här och luften blev mild som en kvinnohand. Men jag hade bara det där andra huvudet, det var dit jag skulle. Jaha, hängde kläppen då också. Du sitter inte där med din snuskiga fantasi och drar ner mitt paradis i skiten. Det var ju en dröm. Så att Nita där inne, som hypofysen sprang idag. Trevligt. Ja, det var inget vanligt jävla folk här med tre rum och kök och sketna korter i badkåren. Det var ju marmorgolv och en badis, ja, lika lång som Älvsborgsbron och en helt pärleport med blinkande lampor i ansiktet. Det är mycket humor, mycket glädje och det är en glad teaterföreställning, men det poppar upp både nu och då i pjäsen väldigt allvarliga budskap. Som handlar om solidaritet. Lite omodernt ord kan tyckas för många, men jag tycker att med pjäsens kontext, sammanhanget i pjäsen, så förstår man solidaritet ganska bra i det här. Att det går inte att leva i någon slags isolering och tro att livet ska fungera i ett samhälle eller för en individ, utan man behöver människor för att växa och må bra. Varför ska drömmen alltid bli till spill och given? Ska våra skördar falla ur vår hand och vips? Tvättas och skalas i maskinerna med kniven. För de blir skivor och förvandlar dem till. Gissa vad? Det är en väldigt bra pjäs som skapar, som tar upp gamla sanningar så att säga, nämligen detta att det är i gemenskap som människan har en förmåga att växa, att förstå saker och sitt eget sammanhang och förstå sig själv. Det är faktiskt i denna gyllene paradoxen, alltså i gemenskapen, inför ett du så blir ett jag. Så att det är där lite kärnan av pjäsen finns.